Minns ni stå upp killen Carl Stanley och hans YouTube-video där han skojade om att Sverige skulle vara fullt? Ja, det här var 2016 massinvandring till Sverige var på sin absolut värsta peak. Stefan Löfven hade lovat att hans Europa minsann inte byggde några murar. Kända kändisar fyllde Globen där man sjöng och kramades. Profiler som Henrik Schiffert argumenterade för hur lite det kostade att ta emot migranter. Det kostar bara 2 quattro stagionis, en stor Fanta och ett Netflix-abonnemang, lovade Schiffert tvärsäkert. Och myndighetschefen Ingrid Lomfors sa att det inte fanns någon inhemsk svensk kultur. En närmast total masspsykos hos vänsterliberaler alltså. Och det var flera som tog chansen att göra karriär på att godhetssignalera. En av dem var ståuppkomikern Carl Stanley, som sedan dess har fått göra program i SVT och även stora intervjuer i Sveriges Radio. Han sprang proppmätt runt i centrala Stockholm och skojade om att det var systemkollaps på gång. Carl Stanley gjorde sig också lustig över folk som oroade sig för terrorhotet mot Sverige. Han filmade 2 byggjobbare med bygghjälmar för att skydda sig från stenkastande IS-terrorister, skämtade Stanley. Några kilometer bort, i Rinkeby, blev stenkastningen verklighet 6 år senare, under korankravallerna. Samma skedde i flera andra städer runt om i Sverige där kränkta muslimer började kasta sten efter att koraner bränts. Carl Stanley filmade på Drottninggatan och skämtade om folk gåendes på Drottninggatan och att de var utklädda ISIS-medlemmar. Ett år senare mejade Rakat Akilov ner en massa människor där och 5 människor mördades. Stanley skojar gott om att människor snart inte kommer att kunna ge sina barn mat. Han driver med alla de som säger att Sverige inte klarar av att ta emot fler migranter. Och han driver med de som varnar för att Sverige islamiseras. 2016, när klippet släpptes, blev det snabbt en viral succé och hyllades rent allmänt av invandringsliberaler. Till SVT förklarar Carl Stanley att han blivit lite, citat, trött av det ständiga pratet om att våra resurser att hjälpa människor plötsligt skulle vara helt uttömda, slutcitat. Vad tycker du? Har Carl Stanleys videoklipp åldrats illa? Du kanske skulle vilja se en uppföljande video, kanske där Carl Stanley springer runt i Vivalla, Kronogården eller något annat invandrargetto under oroligheter? Kommentera här nedanför och glöm inte att dela.